vill inte varför de blir så. Alla vi vet vad vi varför de blir så här. Baby jag är fast i en stipol. För att det är mera pengar så kommer det mera besvär. Turan hade masken Divo. Vill inte sätta vad GP de hade skrivit om det där. Hela går fast i street code. Jag gillar varenda en fel följer dem väl. Det kanske lyckas gott men det fuck.